tycker att man har prioriterat fel, till exempel det här med reglerna för hur man utformar vägar och gator. Och avsnittet som handlar om grodor och uttras passager, det är på, tror jag, 6 sidor. Medan avsnittet som handlar om MC-säkerhet är på 3 rader. Och det tycker jag ju att vi måste jobba mot, att MC-säkerheten lyfts upp på minst samma nivå som grodsäkerhet. Ja, kritiken är hård mot bland annat Trafikverket när Sveriges motorcyklister SMC i veckan presenterar en egen framtagen handbok för att få beslutsfattare att ta större hänsyn till MC-förare i trafiken. De menar att motorcyklisters behov inte prioriteras när det byggs nya vägar och när de gamla underhålls. Det har ju redan dött motorcyklister i år på grund av brister i vägmiljön. Man måste gå från ord till handling och se till så att deras entreprenörer verkligen gör det de ska göra. Sopa bort grus i tid efter lagningar och så vidare. Och att man i större utsträckning använder sig av och upphandlar MC-vänliga räcken. Vi behöver jobba mer med de oskyddade trafikantgrupperna. Och där är MC en del av dem. Jag kan förstå att vi får kritik för drift och underhåll. Vi har sett att vi har haft brister där och vi har jobbat med att försöka åtgärda dem. Som vad då? Ja, det handlar om att upphandlingskraven som vi har haft har vi då höjt i 2 steg. Och vi försöker nu säkerställa att vi får det vi har beställt. Och vad handlar det här om konkret? Vad är det ni vill ha förändrat? Ja, det handlar om insatstid efter man har gjort en åtgärd. Så man sopar bort till exempel grus på vägen då.